ska lira två låtar med Malin, en finsk, en svensk bröllopsmarsch och en finsk vals från ett ställe som heter Vihti. Om ni råkar känna till Vihti. Min kompis Christian som jobbar här i byrån av Sveriges Radio Symfoniorkester, han är från England, är från Storbritannien. Och han bad att jag skulle på något sätt försöka väva in Brexit i det här. Det bästa jag kunde hitta på var att det kan ju gå helt bra för dem. För att ni valde ju att inte vara en del av Finland då. Vi i Finland tycker att ni har klarat det rätt bra utan att...